Nu ska vi hylla den minsta kategorin. Det är de små ponnyerna, kategori A. Och tjejen som ska ta emot hederspriset här heter Lovisa Almqvist. Och hennes häst heter Servus. Och det är Anders Garbratt för Göteborg Galopp som delar ut hederspriser. Och vi ska snart ha en applåd. Jag får ta några ord med också. Servus, vad är det för häst? Det är en ridskoleponny. Hur länge har du ridit Servus? Så länge jag kan minnas. Nej, men jag vet inte. Vad är det bästa med ponnygalopp? Att det går fort, att det är kul. Du gillar fart alltså? Ja. En stor applåd för Lovisa och hennes häst Servus.